Jag heter Jakob Ladenstedt. Jag är vd för ett företag som driver skola och förskola som heter British Schools. Vår verksamhet består idag av två stycken förskolor med drygt 300 barn. Och sen har vi en grundskola med årskurserna förskoleklass upp till årskurs 9 med cirka 900 elever. Toshiba har hjälpt oss med en komplett lösning av skrivare. Allt från stora multifunktionsskrivare ner till mindre komplementskrivare. Sen har de även hjälpt oss med ett bra serviceupplägg, både reaktivt när det sker någonting och även proaktivt i förebyggande syfte. Toshibas Follow Me Print-lösning ger oss ju möjligheten att både se till att vi har säkerhet, det vill säga att dokument som inte ska komma till allmän kännedom kanske, det är sekretessdokument och liknande, inte kan ligga kvar i en skrivare utan följer med den som har skrivit ut den. Sen har vi också en ambition att sänka vårt totala antal utskrifter och minska de onödiga utskrifterna. Och det har vi ju sett att vi kan göra genom att installera den här lösningen. Om jag fick ranka den vinning vi har i samarbetet med Toshiba skulle jag säga att driftsäkerheten och att vi faktiskt kan få ut de utskrifter i rätt tid till undervisningen, det är nummer ett. Sen att vi har en säker lösning och att vi har minskat antalet onödiga utskrifter är givetvis en kostnadsbesparing också.